Vad är levande historia? I Sverige finns många sällskap och föreningar för historieintresserade. De som ägnar sig åt levande historia tar allting ett steg längre. Levande historia, det är när man återskapar olika tidsperioder. Det kan vara allt ifrån vikingatid och medeltid, romare, till andra världskriget. När man återskapar olika tidsperioder så gör man det genom att man klär sig i tidstypiska kläder och man lagar tidstypisk mat, man bor på gamla sätt. Det finns väldigt mycket folk som håller på med det här. Det är ofta hela familjer som håller på med sånt här historiskt återskapande. Det är både föräldrar och barn och kusiner och allting. Det som jag främst inriktar mig på när det gäller att återskapa historia så är det att tillverka kläder och rustningar och vapen och även använda dem. För de som är intresserade av strid inom levande historia så finns det många olika grenar man kan hålla på med. Man kan slåss med stålvapen och ha ganska lätta träffar. Man kan slåss med stålvapen och använda betydligt mera rustning och skydd och därmed slå lite hårdare. Ibland så återskapar man stora historiska slag och då träffas folk från hela världen. Det kan handla om hundratals människor. Levande historia håller väldigt många hantverk vid liv som annars skulle ha dött ut. Till exempel läderarbete, matlagning, sömnad, rustningsmakeri. En stor anledning till att jag håller på med historiskt återskapande, det är att jag alltid vill lära mig mer. Man kommer alltid över något ämne som man inte känner till sedan tidigare och då vill man gärna fördjupa sig i det och veta hur gick det faktiskt till. Det finns en väldigt stor gemenskap inom levande historia. Alla är ändå likasinnade och intresserade av samma saker och man lär sig väldigt mycket av varandra och folk är väldigt villiga att dela med sig av sin kunskap.